filmen. Den här filmen. Alltså jag vill fota en. Slottet idag är här bor landshövdingen och även Karolinska skolan där i gymnasiet har sina lokaler här. Så man kan gå i gymnasiet här i slottet. Och där landshövdingen bor. De brukar ha öl och vinmästare och sånt där. Tycker att det här är jobbigt att de går i gymnasiet där han bor. Hon. Oj gud vad jag bara. Att jag sa så. Nu ska vi gå vidare. Nej men stopp, vi måste ta en bild med hela gänget. Ja, det var det faktiskt göra. Jag filmar. Om du ställer dig där. Så slottet. Jag vill be någon ta en bild. Du får med. Jag kan ta på er. Nej men jag får...